De flesta av våra sötvatten i Sverige har påverkats negativt under de senaste 150 åren. Men från norr till söder pågår ett arbete med att återskapa och restaurera olika vattenmiljöer. Och det ger resultat. Öringen som var försvunnen från många skånska vattendrag på 40- och 50-talet är idag den vanligaste fisken. I återskapade våtmarker vannar gäddor upp från sjöar och hav för att leka. Och fördjupade och uträtade bäckar och åar återfår sitt slingrande lopp där vattnet tidvis svämmar över. Och här trivs ett myller av vadare och änder. Sällsynta och hotade arter som den tjockskaliga målarmusslan åter erövrar de nygamla vattenmiljöerna. Och när samhällsekonomiskt olönsamma små vattenkraftverk läggs ner och vattnet åter får flöda fritt, dröjer det inte länge förrän det sjuder av liv. Det är en ny tid, vi har bättre kunskap och vattnet är på väg tillbaka.